Oj, nu vart det jättemörkt här. Men god morgon på er och välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Idag är det fredag, klockan är runt 9, tror jag. Ska kika här, se vad min mobil är här i den. Alltså jag är så nöjd verkligen över mitt sminkbord. Jag sitter här, fixar mig och så, det är så mysigt. Klockan är 9:10. Dagens plan är att klockan 10 så ska vi besikta bilarna. Så det ser vi ju fram emot. Det är en sån riktigt rolig syssla. Ni vet, åka och fixa med bilarna, va? Åh gud, vad jag var lite taggad på det, vet ni. Nej, inte 5 öre. Det behövs i alla fall göras. Så det är ju bra. Jag har också så här service nu snart som jag ska boka också. Så här. Det bara haglar ut pengar så. Det ser vi inte fram emot. Också så här, vi har bokat in vaccination för katt. Alltså vi har fixat med lite sådana grejer nu de senaste dagarna här. Så det är ju skitbra. Det är i alla fall det som är spikat. Det är därför jag är här uppe och fixar mig och sådär. Eller ja, jag ska inte göra det här full face of makeup för att åka och göra service på bilen. Alltså det är ju... Eller är det service eller besikta jag ska göra? Carl? Ska vi serva bilen eller är det besiktning? Jaha, ni märker ju vilken koll jag har på grejer. Nej, så jag ska fixa mig lite grann typ. Jag har inte sminkat mig på några dagar och jag fick lite feeling liksom. Att jag vill känna mig lite fräsch för att jag har varit så otaggad de senaste dagarna. Det har varit, alltså det har liksom gått och börjat snöa igen. Så att nu har vi snö. När allting precis hade liksom försvunnit och jag var så glad över det. Särskilt jag som har häst, alltså så här att slippa snön äntligen. Och sen knallar den tillbaka. Sen får vi se vad vi ska göra idag. Jag tänker typ att jag vill in lite till stan. Jag får se om jag får med Carl på det. Men jag vet att jag har lite paket hämtat ut. Jag vill gärna gå på lite affärer faktiskt. En fredag som denna. Ska jag se det? Bra att man kan prata också. Ska vi se om jag kan få med Carl på det. Men nu, alltså nu ska jag fixa mig lite grann här så att jag får känna mig lite fräsch här denna fredag. Men äntligen har Älskar älskar inte säsong, vad är det, 4 börjat. Jag har väntat på det här så länge. Det känns som att det, alltså det har gått typ 1,5 år något sen förra släpptes, känns som skit länge sen. Så nu, alltså det är första avsnittet. Okej. Okay. Jag ska kolla på det medan jag fixa mig här. Så har det varit en gambling med många grejer liksom. Faktiskt, jag hade gift mig. Jag var inte odelat, bara liksom. Mindre än vad jag trodde. Jag har ju varit själv i Uganda. Okej, nu så ska vi rulla. Har fixat mig lite grann, bara för att känna mig lite fräsch. Jag har ju varit inne och varit oinspirerad och trött de senaste dagarna. Jag har varit lite förkyld nämligen. Så nu körde vi lite pigg, nu när jag fixat mig. Men nu så ska vi rulla, vi ska först åka, Carl skulle köpa lite spolarvätska på vägen. Så det gör vi först, och jag hämtar ut ett paket för det är på en mack, han ska köpa det. Så jag ska hämta ut ett paket för ett samarbete i samband med det. Och sen så ska vi rulla vidare då till stället för den här, vad var det, besiktningen var det ju va? Ja, det har vi lärt oss nu. Besiktning. Är det bara jag eller tycker man att det är lite så obehagligt att de ska så här köra in min bil och ska sitta i min bil? Alltså det är liksom min bil. Jag menar, jag tycker jag måste alltid så här städa innan. Och... Alltså kolla sizen på det här paketet. Det skojar man inte bort. Alltså det där paketet var gigantiskt verkligen. Och det som är i är inte gigantiskt. Så de körde go big och go home så att säga. Men nu har vi bockat av det. Så nu så ska vi åka till den här besiktningsstället. Jag måste, alltså jag vet inte ens vart vi ska. Carl? Vart ska jag ens? Berätta mig bara. Okej. Det är för mycket outside of my comfort zone. Följ efter mig. Han har inte bråttom heller nu. Ska, alltså klockan är 46. Det här får mig alltså stress. Jag som alltid måste vara typ 10 minuter i tid. Nu ska han liksom ta och fylla på spola vätska här. Klockan är 46. Vi ska åka dit också. Det tar ju typ 10 minuter. Nej. Ingen brådska. Han chillar galet. Och så kolla snön. Jag blir så ledsen.
Sådär, nu har vi kommit fram till besiktningsstället. Så nu så ska vi besikta bilarna. Wish us luck. Klockan är 10:10. Båda bilar besiktade, båda godkända. Så det var ju kanoners verkligen. Så nu rullar vi. Carl ska lämna av bilen hemma och sen ska vi in till stan en sväng. Så att jag vill in på två butiker. Jag vill in på Gina Tricot och köpa en träningströja. Och sen så vill jag köpa en gua sha sten. För att jag tappade min i marken för alltså länge sedan. Och jag vill köpa en till. Jag fick lite sug på det. Sådär då, nu har vi parkerat här i stan. Och jag vill då in på Gina Tricot. Och jag vill in på normal. För jag tror att normal kanske har en sån gua sha sten. Jag vill börja med det igen. Du börjar med stenar igen? Nej, alltså det är en gua sha sten som man masserar ansiktet med. Inga fler så man får såhär käklinje och en flik, vet du. Du kan också få en om du vill. Ja, så får du såhär. Ja, nu går vi. Det är den här, fast det är svart jag vill ha. Nu har vi kommit hem. Vi har varit runt lite i olika butiker. Det sista vi var inne på var Hemköp. Så Carl köpte en sallad och jag köpte kycklingklubbor. Alltså jag, varje gång jag är inne på Hemköp, jag bara glor på dem och bara, en dag ska jag köpa dem. Och nu i dagen, jätteintressant. Nej, men för att på våran lokala butik så har de inga såna varma kycklingklubbor och sånt. Sen, i alla fall, på H&M så köpte jag bara en sån här baddräkt. En svart, lite djup rygg. Den kostade 279 för att vi ska på spa nästa vecka. Och jag har ingen baddräkt som passar. Så då köpte jag en sån. Så det var jättebra. På normal, Carl köpte shampoo. Jag köpte en dricka. Jag köper alltid några roliga drickor när jag är inne på normal. Och det här är mango passion som jag älskar. Sen köpte jag en påfyllning av den här. Jag har haft den otaliga gånger, men den är ju så bra. Och sen på H&M så köpte jag en sån här gua sha sten. Gua sha. I rosenkvarts. Så det var det. Nu så ska vi käka lite här. Och alltså, jag är så taggad nu. Men då ska vi prova drickan. Det måste vi göra. Ja, det luktar gott. Undrar om jag har druckit denna innan. Den är lite så sparkling. Nej, vänta, jag tror inte jag har druckit denna innan faktiskt. Okej, nu så ska jag lägga upp mina kycklingklubbor. Jag tror jag behöver värma dem lite. Lite granna. Alltså, kolla på de här, Kasper. Det här är liksom dina lår, typ. That's brutalis. Kasper var så duktig när vi klippte klorna igår. Han brukar alltid vara, alltså han är den jobbigaste i allt. Han, alltså det är bara skriker lillebror om honom. Alltså Alfons, han är liksom, han är ett avbarn i allt. I kloklippning, i att duscha honom som vi gjorde för några veckor sedan. Alltså allt, och han bara såhär nöjer sig. Han bara sitter där och bara, ja, det blir bra. Medan Kasper, han gnäller, han skriker, han sprattlar. Och han är en stor pojke. Men alltså, på kloklippningen igår, han var så duktig. Det tog bara två omgångar. Så att man behöver typ släppa ner honom. För att han börjar sprattla. Men annars brukar det ta alltså typ fem omgångar. Med att lyfta upp honom. För att han bara tog sprattlar. Det är... Okej, nu måste de vara klara. Ja, ah, nu är de varma och goa. Gud, vilken lunch bara. Två så här kycklingklubbor. Men alltså jag har varit så sugen på det alltså. Så gott. Så ska vi kolla. Jag ska kolla klart på... Vad fick jag nu? Ett paket på det här. Ja, hallå, jag skulle ju förresten hämta ut ett paket på Hemköp. Det visade sig att jag hade typ hämtat ut det redan. Men det, alltså det stod att det fortfarande fanns att hämta ut. Så det var därför jag gick dit för att hämta ut det. För att det stod ju att jag kunde hämta ut det. Ja, jättemärkligt. Men då hade jag visst hämtat ut redan. Det är inte lätt. Det bästa som har hänt mig är att Carl har gått med på att kolla på Outlander med mig. Det här, alltså jag tror inte du... Jag har tjatat på ett sätt. Och jag tror inte ni förstår
alltså hur mycket det betyder för mig att han vill kolla på det. Vi är på avsnitt 3 när vi ska dra igång. Jag har ju sett allt som har släppts. Men alltså, så fort vi började med avsnitt 1 så började jag storlipa. Kan bero på att jag har mens om en vecka, men alltså det är så känslan. Det känns så samt, den här serien. Det är verkligen det. Så nu ska vi kolla på det. Ja, du, det här är liksom inte okej. Hur du vill att jag ska hoppa över det här amazing introt. Det är det bästa typ av hoppa allt. Hoppa över innan du svinner. Ja, men va, 17. Alltså, det här är inte okej. Vi håller på och ska sätta på här, vad heter den? Masters of the Air. Masters of the Air. Och det är, det har med Band of Brothers att göra. Right? Det är en... En fortsättning? Nej. Alltså Band of Brothers handlade ju om Airborne. Mm. Soldaterna, det här handlar om. Och sen var ju Pacific, det handlar om marinen. Och nu är det luft. Alltså bombflygande. Är det de som har gjort Band of Brothers som har gjort den här också då? Ja. Mm, spännande. Vi har sett ett avsnitt av Outlander. Nu ska vi se ett avsnitt av det här. Vi kör lite fredagkväll fast på dagen för att Carl, du skulle spela ikväll. Så vi tar och myser ner oss här i soffan och kollar på lite program. Det här känns väldigt hotfullt, Carl. Det är sjukt att jag har gjort det här på det en gång. Den här är en försvarsspray. Ja, nu så ska vi iväg och handla lite snacks och dricka till ikväll. Och sen så ska vi också köpa mat. Det blir indiskt vindaloo. Så gott. Så det ska vi åka och hämta också. Och så ska vi käka och sådär. Okej, nu ska ni få se vad vi har kommit hem med. Vi har toapapper för en hel armé. Ska vi se, Carl valde en chips. För han ska ju då liksom spela ikväll. Så han ska ha det här när han spelar. Jag kommer sitta i sovrummet och kanske kolla på någonting, jag vet inte. Så jag valde parmesan. Sen köpte Carl en monster. Ni vet att han är en gamer, vet ni, då ska man ha monster. Och sen köpte vi dricka. Se till monster. Fanta. Och Coca-Cola. De får skicka spons. Monster är faktiskt väldigt gott. De får skicka spons. Carlos spons. Och sen har vi varit och hämtat upp mat. Brödet kan jag ju tyvärr inte äta, men alltså det här, det är ett riktigt gött bröd ska jag säga. Carl, du får njuta det här brödet nu åt mig. Mm. Och sen har vi då Vindaloo. Vi sitter vid matbordet tänker jag, för det kan bli lite sörligt med den där såsen. Den vill man inte ha i soffan, så att säga. Alltså jag är så hungrig. Jag åt inte tillräckligt till lunch. De här kycklingklubborna, det räckte inte. Så vi äter lite tidigare än vad vi brukar vid klockan. Klockan är 16.25. Vi brukar äta mellan... Ja... Mellan 6 och 8. 8:30 typ. Beroende på om vi äter innan eller efter stallet. Men nu kände jag bara att jag kommer dö om jag inte äter innan stallet. Alltså, jag måste käka. Okej, här har vi... Alltså, det här är verkligen det bästa. En av de bästa maträtterna i Karlskrona, eller hur? Ja. Vad är stället heter? Det ligger i alla fall... Är det Galjamarken? Nej, jag kan inte de här ställena. Bergåsa kanske, ja. Jag vet inte vad det heter där borta. Jag kan inte... Mellan Galjamarken? Nej, det är nog Galjamarken. Jag vet inte. Jag kan inte riktigt alla orter, eller vad man ska säga här. Mm, nu ska ni få se. Dock snålt med en gurka, men den njuter man av. Här har vi det. Alltså det här är så gott. Oh, look at this. Och sen så gör man det så här. Och häller över riset. Mm. Kan man göra den ännu starkare? Eller för är detta... Ja, men jag tänkte om de hade en version som var starkare. Den här är ju lagom för mig. Det här är inte originalet. Originalet är ju den starka. Vindaloo är en utav. Det är ju en av de starkare rätterna. Mm. En gång så var det att vi köpte från ett annat ställe här. Och då köpte vi Vindaloo. Och jag tänkte, men då kan vi prova deras Vindaloo. Eller för mig, jag tog Vindaloo och du tog något annat. Alltså det var något av det sjukaste jag ätit. För att jag kunde inte äta mer än typ några tuggor. Innan jag höll på att dö på plats. Det var sjukt. Och min stackars mage också. Oj. Oj. Hej.
Vad är det för något? Nu här så ska jag strax rulla till stallet. Jag har satt på mig ridkläder. Det är kallt ute. Alltså det står att det är 0-1, men alltså det känns kallare än vad det är. Det blåser. Det blåser. Och ridhuset ska vara upptaget. Så det blir paddock för mig. Det blir kallt. Vad ser du för något? Ja? I gruppen? Oj, det är mörkt här. Vi är just nu här i paddocken, jag och Meffe. Det är verkligen snötäckt. Promenera lite. Jag tänkte först att jag skulle rida barbacka. Men grejen är att han har ju snösulor. Som är typ, alltså det är sulor under hoven typ, som, eller under skon menar jag. Som gör att det blir svårare för att bli alltså, snöstilter av liksom kramsnön som packas. Men nu, även om det är liksom kramsnön som det är nu, hej, så kan det vara väldigt lätt få stilter ändå. Så då fick det bli att jag går till fots så att jag kan ha lite koll på hovarna. Man ser inte så bra uppifrån liksom. Jag vill ju inte att han ska ha en jättestor stylta på ena hoven så att han går snett liksom och så. Så kan jag ha lite koll. Jag vill promenera lite här, jag lyssnar på min ljudbok. Och jag är också, jag är väldigt alltså ändå noga med att ha mycket varierad träning för honom. Och att allting behöver inte vara från ryggen heller. Det är jättebra för honom liksom att få avlastning och inte ha någon på ryggen hela tiden. Så att liksom en promenad så här, skitbra. Jag kan liksom, ja men dels liksom promenera så här. Longera honom. Jag kan longera honom och ha hinder eller ha bommar eller sådana saker. Oj, halkade du lite? Ja men lite sådana saker. Och då liksom blanda det med uppsluten träning. Men ändå liksom bara att all träning behöver inte vara från ryggen liksom. Och det är jättebra för dem att gå i sådana här snö. Det får ju dem att det är lite jobbigare att gå i. Så det är bra för dem. Segt så, för jag hade jävligt... Gud, vilken storleksskillnad! Ja, Rickie. Jag har chillat här nu under kvällen och jag ska ta och lägga mig nu och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med idag, så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!